Så, då ska vi springa ner till danssalen. Vi ska träffa Kayomi för någonting har hänt där. Så vi... Där har vi disco. Undrar vad han vill nu då. Ibland så går han åt helt fel håll. Men jag har en känsla av att just nu ska vi leda oss till danssalen. Eftersom om man inte har spelat spelet förut så vet man ju inte var den ligger. Jag har ju spelat förut så jag vet var den ligger. Och den är förstås här inne. Och här inne så ser vi Kayomi. Vi ser dansläraren Miss Rita. Och våra ärkefiender Lance och Lilith. Dana! Och vi vill båda ha danssalen. Och Miss Rita föreslår en danstävling. Men Kayomi har ju stukat fotleden så det gick ju inte så bra. Så nu ska vi dansa mot Lilith. Det är klart att vi ska göra det. Mela? Tydligen fanns det kulor på golvet. Så Kayomi kan inte dansa just nu. Dana. Och Lilith är lika trevlig som vanligt. Lance är lite hotfull. Ja, han ser inte så jättesnäll ut han heller. Ja, Rita har jag ju... Jag har ju varit lite fundersam över hennes... lärosätt tidigare. Men vi kör här helt enkelt. Det där gick ju ganska bra. Men jag måste återigen säga att jag är lite förvånad över att läraren säger ja, men ni får tävla av vem som ska få träna här inne. Ja, vi lyckades med det. Då ni med det kom ni. Och skurkarna blir utkastade. Alltså vilken himla lärare. Hon påminner om min hemkunskapslärare jag hade i högstadiet. Och det är inte en bra påminnelse. Jag mår, ja. Lilith inbjuder ner till sina kvarter. Det innebär att nere i hamnen kan man öva på dansen. Och man kan även tjäna lite pengar genom att gå dit. Vi måste ha Kevins musik för att kunna öva in en bra dans. Men Kayomi har så ont i fotleden så att hon kan ju inte gå upp och hämta musiken. Så det blir alltså jag som får göra det som vanligt. Jag får ju alltid göra allting på det här stället. Ha. Ska vi se. Där var disco. Så. Så ska vi se vad Kevin har att säga här. Men vi måste komma på en text till versen, annars är det illa. Så först och främst måste vi sjunga lite till.
Och vi ska se hur bra det här går. Så vi provar. Och det där gick ju också ganska bra. Nu då vi ändå har börjat komma igång lite grann så tänkte jag prata lite kort om dansen. Ni kanske märkte att jag fick klicka på två tangenter samtidigt ibland. Så såg det ju inte ut i föregående spel, utan då var det ganska enkelt att klara dansen. Nu blir det lite svårare för att man kan behöva trycka på upp till tre knappar samtidigt då man ska framträda. Och det tycker inte jag är några större problem, men faktumet att det går så sjukt fort, det är ett problem. Så ja, nu ska vi hit och se om vi ska dansa mer eller vad som ska hända nu. Miss Rita står där och ja, mycket vackert. Men Mr. Grimp ropar ut i högtalarna nu att vi måste uppträda nu på stubinen, för annars blir vi diskade från tävlingen. Dana. Så det sket ju sig. Men vi kutar iväg till aulan och så kommer vi få framträda och vi ska se hur bra det går. Så vi springer fort. Och här nere i aulan så har vi Herman som står och hänger. Kevin är redan där. Då är ni med och kom ni. Och vi berättar om vår plan att vi tycker det stämmer in på scenskräck. Och det tycker de är inspirerande och innovativt. Och Kevin, som antagligen inte har någon koll på hästar alls, snackar lite grann ändå. Han är ju mer musikalisk Einstein. Och ni? Så nu ska vi framträda. Hej. Och jag vet inte hur bra det kommer gå. Men vi testar. De nämner problemet Lisa och Kayomi. Kayomi har strukat fotleden och vi får inte tag i Lisa. Mm. Hon är försvunnen. Och det är mindre bra. Och ni? Men nu så ska vi upp på scen. Och jag ska försöka att inte förlora det här, för risken finns. Och sen imorgon så ska vi möta Leonardo, så ska han presentera den andra gåtan. Och så ska han presentera vem som vann det här, för alla andra är ju försvunna. Men då kör vi. Feeling faint.
Ja, det där gick ju faktiskt ganska bra. Det var väl trevligt. Och nu så har vi avslutat uppdraget. Och till skillnad från förra spelet så kommer nu upp en skärm som frågar om vi vill spara eller inte. Vilket är ganska praktiskt, för att i förra spelet fick man hela tiden ha koll själv på när man behövde spara. Och det skapade ofta kaos för mig då spelet har buggat. Men vi passar på att avsluta här nu och så ses vi igen i nästa avsnitt.